Vad ska du göra för någonting? Jag förstår inte. Jag ska göra lite magitricks och en slags jonglering kan man säga. Det är ju en slags förvandling till att presentera mitt alter ego som heter Gecko. Som är en ganska fredlig och sprallig figur. Okej! Ja, jag heter alltså Gecko, men alla mina vänner kallar mig för Harry Potter. Jag ska börja med ett litet jongleringstryck med tallrikar. Är du med? Fånga! Ett litet magitryck kanske, det är en wedding ring och en engagement ring. Och tillsammans så gör de the suffering. Nej, vem fan bryr sig? Hjärtattack! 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 Ja, han är en busig liten vovve den här. Han är en busig vovve. Det kan jag säga. Nej, sluta, sluta. Ja, det var mycket bättre. Aj, jag håller magen så mycket skall. Bert älskar det här. Åh, vad Bert älskar det här. Det här är ett magitryck. En vinflaska. En påse. Jag stoppar ner vinflaskan i påsen. Och den är borta. Ja, nu kom den tillbaks. Den är borta igen. Ni tror inte på mig. Kolla. Var är flaskan? Okej. Aha. Nu tycker jag om den. Okej, men om ni tycker om den så gör jag den igen. Finaltrycket! Kolla in mitt finaltryck! Jag har tränat länge! Kolla in det här! Nu kommer jag! Va? Så fort du kom in tänkte jag att det kommer en sån här tråkig jävel med en stor trollerilåda. Men det här var det mest roliga jag har sett på länge. Pätskratta sangdrå. Jag måste gå tillbaka till Bröderna Djup faktiskt första gången.